Välkomna till Geovloggen du. Idag ska vi ut på en PT. För ett par år sedan så släpptes det en jädra massa cacher i Södermanland som man kallade för D-bomb. Och några av dem ska vi ge oss på idag längs med den här vägen. Så det är fullt ös. Vi börjar här med skylts och axvallar på. Heja heja! Så full fart framåt, nu kör vi! PT nämnde jag tidigare. Vad står det för? Jo, powertrain. Det innebär att det kommer cacher med ganska täta mellanrum. Oftast brukar det vara ungefär 160-200 meter. Och så verkar det vara även här. Sen är vi lite peppade med. Så vi ska dra upp en lite action. Här stannar vi med en buske. Örnbo. Mitt ute i ingenstans. När vi är någonstans utanför Nyköping, ligger en halvtimme däråt. Kör vi vidare. Jättehåll. Det finns en fördel med när man kör PTs, det är att man är två. En som kör och en som hoppar i och ur. När vi kör så brukar jag vara chaufför och så har vi min sambo här som brukar bara hoppa in och ur bilen och leta efter burken helt enkelt. Gick det bra? Yes, då sparar vi ner den i en lista så vi har koll på vilka vi har hittat. Nästa då ligger 400 meter bort, det var lite längre den här gången. Man hittar den, så får vi spara ner den. När jag är ute och geocachar så har jag alltid en lista som heter hittad. Så då när jag har hittat en cache så lägger jag in den i listan. Så är det bara lätt för mig sen när jag ska logga och gå igenom den listan och beta av en i taget. Här heter D-bomb Långbro. Svårighet 1, terräng 1,5. Så, då var den nersparad. Då ska vi åka vidare. Hon försöker gömma sig bakom skyltarna så ingen mugglare ska se henne. Som ni ser så är vi strax utanför Nyköping och så har vi Björnlunda åt det andra hållet. Vi har väl säkert en 5-10 cacher kvar att logga på den här PT:t. Hittar vi något? Hänger där. Vet jag inte om det syns på film, men en bit bort där, 100-200 meter bort där, så är det 9 rådjur. Hittar vi ännu en cache, så bara hoppa in i bilen och ta nästa. Jag ska se om jag kan ta den här cachen från bilen utan att gå ur. Det är powertrain. Man behöver inte gå ur bilen ens för att logga cachen. Och så ska vi ha en penna där med. Så ska vi se om jag får tillbaka den på lika smidigt sätt också.
Sådär. Nu var på med bältet. Backen i. Och upp på vägen. Och iväg. Ur bilen. Som chaufför när man kör PT så ska man ju gärna ge så mycket information som möjligt till den som hoppar in och ur bilen. Det kan vara allting från svårighetsgrad till terräng, om det finns någon ledtråd, om det är höger eller sidan vägen, så att de vet exakt vart de ska hoppa ut någonstans. Det underlättar. Så jag sitter här och brukar kolla liksom nästa cache. Okej, den är 1,5 är på den höger sida. Och vet du det? Så hon är beredd på att hoppa ut. Nu är hon redo här. Hon tyckte jag hade suttit still för länge. Tyckte inte jag, men ja. Så hon skickade iväg mig ut på en cache här. 300 meter ut i skogen från vägen. Den är där bort någonstans. Du behöver röra på dig, sa hon. Så du får gå och springa bort till den där. Ja, okej. Vi har en tradd här 2 meter från mig. Svårighet 3. Terräng 1,5. 13 favoritpoäng. Svårighet 3. Gren. Ledtråd gren. Gren du. Vad kan det vara för gren? Jag ser något misstänksamt. En gren med buntband. Det måste ju vara något. Dessutom innehåller den här grenen en loggbok. Kan inte vara en riktig gren. Så där, loggad, återställd. Beger vi oss tillbaka till bilen. Fortsätter jaga snabba burkar. Och sen får jag ju inte glömma att spara ner den så att jag kommer ihåg att jag har loggat den. Vart kommer jag ifrån då? Det är frågan. Jag tror det var här. Man kan ju inte bara gasa på och logga burkar hela tiden. Man måste ju äta också. Få i sig energi i magen. Så nu står stormköket här. Värmer vatten så kommer det bli lite pasta bolognese. Frystorkat. Så ser hur det smakar. Man värmer upp vatten, så fyller man upp det i den här påsen. Så väntar man en kvart. Så har man färdiglagad pasta bolognese. Mitt ute i skogen. Riktigt nice. Får man lite ny energi så man orkar ge sig på resten av burkarna som finns på det här petet. Eller man är ute och vandrar eller vad man nu är. Ja. Sitta ner och ta det lugnt en stund. Ska ta och dricka lite vatten också. Det är alltid bra.
Då så, dags för omgång 2. Pasta bolognesen är i magen. Och vi hittar första cashen efter lunchpausen på backen. Så fort går det när man loggar PT. Snabbt. Det är bara att hoppa in i bilen igen och åka vidare. Åka vidare, nästa burk vi tar. Vi ska åka vidare. Nollan är här, va? Det är inte de här hattarna här. Det ligger en pinne i röret här. Där kom det burken. Det saknar lock däremot. Jag loggar den här och stoppar tillbaka den sen. Så, då ska vi återställa. Då får man trycka in där igen. Kommer ut en pin här borta. Och sen in där. Och sen tillbaka. Och sen in igen. Snygg gömma! Nu så, sista kanten. Var har vi 0? Är ni inne i smeten eller? Det är bara att plöja in. Jag tror jag har något här. Någon har gömt en yoghurtburk här i alla fall. Yes. Det var det. Ja, det var lite ös på den här rundan. Det slutar på ungefär 50 cacher längs med vägarna i Södermanland. Tack till de CEO som la ut den här D-bomben. Jag vet inte hur många burkar det är som ingår i den där serien. Men det är nog ett par hundratal. Både traditionella och mystar. Nu ska vi åka hemåt. Slänga oss ut på softlocket och logga alla 50 plus cacher. Och du, innan du surfar runt så klickar du på prenumerera, kommentera och en tumme upp. För du vill ha mer. Yes. Hej då med er.